Så bytte klassen och jag får inget kills den här. Alltså det är free version night thing är retard, men man måste köra det här mot flera. Typ Ground War. Men alla kör knife som de möter. Så du springer in och gör Knives. Det är väl knifare. Fan hoppade du dog. Men, vad fan stod han hela p-tång? Så man kastar bomber på en. Är det bara fucking you? Det är vad han vill skada. Vad fan? Vad sa du? Han såg så. Alltså en hand. Erik. Du måste få mycket kiss ner innan. Jag ska döda han. Alltså vet du, en kille som heter Swift, jag tror han hittade ett chip på det här. Man hoppar och duckar samtidigt, så vet du, kan man inte ta skada. Alltså jag hittar ingen. Jag hör massa jävla folk. Jag hittar ingen. Alltså seriöst, 3 personer på mig där. Ja. Du filmade mig. Nej. Mobilen letar har gjort hela tiden. Sniper. Alltså seriöst sniper. Du hade hört när jag hade filmat. Jag hör ju att du filmar. Och då hör du att jag filmar. Det hade låtit pip. Men pipigt när jag hade filmat. Fitt också. Jag fick bara på någon gång. Detonate. Men, detonate. Men. Detonate. Det var ju fan skärmen sig. Egg. Bitch. En liten puttmål. Ofta redan gilla laserturken. It's time to galvanize. Fan är det här? Noll där, kolla. Bränner upp den här skiten. Då skämmer. Imma då. Måste ställa det. Och så framåt. Alltså seriöst, jag sitter han fan aldrig. Jag Tobbe.